Jag ska börja med att påannonsera kvällens första roastare. Finsk teater, det vet man ju liksom vad det är. Det är ju så här, Jukka Turka bajsar i en byggfläkt. Men så kul blir det inte nu. Här är André Wikström! Halloj, halloj. Trevligt att vara här. Det sägs ju att det är en hårfin linje mellan ett geni och en fullblodsdåre. Ett snäpp till för Peter Wahlbeck. Och han kunde lika bra ha suttit i ett dike och heja på bilar. Och runka. Det fan låter som en vanlig dag för Peter Wahlbeck, måste jag säga. Men ni får gärna skratta och ha roligt. Ni ska ha kul ikväll. Det ska ni verkligen ha. Ni ska grisa och hålla på. Släng, sitt in och sådär liksom. Ni kan hålla på och grisa och släng. Sådan kommer att städa upp efter er. Han gör det. De är såna kurderna. De har ju ofta utbildningar. De är ju liksom läkare och ingenjörer. Så kommer de till Sverige. Vi vill städa. De får någon slags kicks av det, jag vet inte, det är bara absurt. Men man måste tycka om Soran Ismail i politiskt korrekta Sverige. Man måste tycka om honom. Fast jag menar, hans stand-up är det, jag vet inte, hans stand-up är lite som att få en jättefull teckning av ett döende barn. Man får inte riva sönder den. Man får inte. Gick jag över gränsen, Soran? Nej, verkligen inte. Men du förstår uttrycket gå över gränsen. Nu kör du kurdskämt. Nej. Soran och jag är kompisar. Soran var och hälsade på mig i Finland. Och det var lite roligt för att han kunde äntligen... För han är inte känd i Finland. Så han kunde släppa den där liksom... Jag är en anpassad invandrare-attityden han har. Och nu kunde han visa liksom sitt riktiga jag. Och det var liksom... Alla kvinnor var horor och... Det skulle slänga syra i ansiktet på dem. Köpcentrum skulle sprängas. Och alla turkar skulle föras ut i havet och dränkas. Det var... Och det här var innan alltså Viking Line han lägga ut. Men sen öppnade han bollhavet så lugnade han ner sig. Nåja, men i alla fall, vi är här för Sofia Wistam. Sofia Wistam, jag tog lite reda på dig. Jag känner inte så mycket, jag är från Finland så jag var i Riksarkivet här och grävde lite. Och känner du till ord som satans avkomma? Succubus och kvinnodemon. Ord som jag hittade. Nej men det finns någonting så här skräckfilmsaktigt över dig. Så, nej men det finns någon lite så här The Omen eller sån här med så här engelska pojkkörar som sjunger i bakgrunden. Jag satt där uppe i logen så kom Sofia in där och plötsligt hörde jag bara aah! Rummet fylldes av möss och kackarlackor. Det var bara... Det var lite så. Nej, för mig är Sofia Wistam en sån där som slickar sig kring munnen när hon säger just skalbaggar. För mig är du sån. Har ni tänkt på alla program hon gör? Alltså det är ju bara förnedrings-tv egentligen. Det är Statskampen och Wipeout nu. Faktiskt ett program som gör att hon ser bra ut bredvid människor liksom, som gör sig illa och förlöjligas. Då står hon där liksom. Nej, men det, men alltså, jag säger så här. Sofia Wistam, jag tycker du ser helt okej ut. För att jag menar nu, jag tänkte på innan du kom. Så du, alltså jag menar innan hon fick hon make-up, smink på sig. Så jag var innan, så nu ser du fresh ut jämfört med innan. Nu är du fresh, riktigt fresh tycker jag. Du ser ut som en nyknullad tvättbjörn tycker jag. Lite mörkt under ögonen, men sådär. Men gnu, gullig, sådär lite. Nej, men Sofia Wistam hade med sig en egen sminkös och det är ju lite trevligt. Och det förstår jag, för jag har verkligen sagt precis Sofia Wistam, åh, naturell. Och det var nog mera, åh herregud, ge mig en spade. Alltså någon måste ha liv av det där. När hon haltar fram som Jeff Goldblum i The Fly. Och det här, kill me, please kill me. Nej, jag kämtar. Sofia Wistam är en milf. Du är en milf. Du är en mother I like to förnedra.
Nej, men det som jag tänker, du är för gammal för att göra barnprogram. Du måste börja göra vuxenprogram. Du kan inte göra soffipropp, du måste göra någon buttiplugg eller någonting. Det skulle jag kunna titta på, men... Nej, men alltså jag frågar andra vad du är känd för, och alla sa att du är känd för att du har legat med Orup. Och det är därför du har fått tv-jobb, för att du har legat med Orup. Och tacka Gud för att det var du som blev känd för det. Det kunde ju varit vem som helst. Nu blev det du som fick leda stadskampen. Det kunde lika bra ha varit en varm melon med ett hål i. Men det blir Sofia Wistam. Mm. Ja, men jag ska sluta här. Jag tycker det var jättetrevligt att få roasta dig. Jag ska sluta med en gåta. Vet ni vad det är för skillnad på ett sprutlude på Malmskillnadsgatan och Sofia Wistam? Malmskillnadsgatan. Tack Sofia Wistam. André Wikström.